Det börjar bli mörkt i Malmö och vi har faktiskt bara en enda sökande kvar. Så jag tänkte vi går och hämtar honom. Han är här inne. Kom nu. Hej! Är det bara ni kvar? Ja. Ja. Sista man ut. Ja, men, och det är han? Det är han. Ja, ja. Vad heter du? Melvin heter jag. Melvin, yes. Välkommen till Idol. Tack så mycket. Och vilka är de här bakom då? Det är familj och vänner. Familj och vänner? Yes. Då får de följa med allihopa. Fan, nice. Jag heter Melvin Larsson Silly, fyller 18 nästa vecka. Jag kommer från Malmö. Alltså min dröm, jag har alltid velat stå på en scen och spela inför folk. Jag har typ alltid sjungit och nötat mig själv till att sätta tonerna rätt liksom, för att jag tyckte det var kul och utmanande och det funkade fan. Jag har alltid varit liksom osäker på grund av utseende och typ övertänkt för mycket vad folk ska tycka om mig. Och musik har alltid varit min lilla comfort zone, bara just för att även om saker och ting har gått dåligt på andra håll så har det varit någonting jag har kunnat falla tillbaka till och lita på att det här kan jag göra någonting med ifall jag verkligen försöker. Så nu är jag här idag för att försöka på riktigt. Hej! Hej! Tjena! Tjena! Börjar bli tomt där ute? Ja, verkligen. Det kan ju vara för att du är absolut den här första dagen i Malmös sista auditör. Mm-hmm. Vad heter du? Jag heter Melvin Larsson Silly. Silly? Silly. Melvin Larsson Silly. Yes. All right. Berätta om dig själv förresten. Jag är 18 år gammal, uppväxt i Malmö, som flyttade till en lite mindre by. Och musik har alltid varit något som har betytt väldigt mycket för mig och någonting jag verkligen vill satsa på och hålla på med. Ja, vad ska du sjunga då? Jag ska sjunga Say You Won't Let Go av James Arthur. Yes. Varsågod. Tack så mycket. Sorry. Ingen fara. Kör om. Kör om. Tack så mycket. I'll wake you up with some breakfast in bed. Not bring you coffee with a kiss on your head. When you looked over your shoulder, for a minute I'll forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Whoa, you oh, yes. Look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. Just say you won't let go. Då hade vi kunnat få fortsätta en minut till. Melvin, vilken leverans alltså. Skönt, äntligen. Som jag har suttit och väntat. Jag skulle vilja säga att det här var det bästa jag har fått höra i Malmö. Tack så hemskt mycket. Har du sällskap med dig? Ja, familj och vänner. Är de här? Ja. Men ska du inte ta hit dem? Ska ta in dem hit? Ja, ja, ta in dem med. Jag ska bara prata med dem. Jag pratar med Gud. Larsson Silly. Oj, hej! Wow! Är det familj? Är det familjen? Shit. Oh, vilket gäng. Jag kan nog gissa vem som är mamma och pappa i alla fall. Får jag säga en sak till er? Jag hoppade av Idol för ett år sedan. Och jag är nästan att jag har gråten i halsen. För det är den killen som får mig att känna fan vad rätt att jag kom tillbaka. Och det är så han har sån fruktansvärt talang. Ni anar inte vad han besitter. Mamma, skulle du vilja dela ut guldbiljetten till din son? Absolut. Ja. Varsågod, mitt hjärta. Tack så hemskt mycket. Tack för att du gav oss en bra avslut. Ja, grymt, Melvin. Vi ses i Stockholm. Ja, verkligen. Lycka till. Hej. Hej. Hej.